jag vet att jag hade ett. Ja, jag var väldigt van vid det, så jag tänkte inte så mycket på det. Men plötsligt så känner jag att det är borta och jag saknar det! När min tid har runnit ut och mitt liv har tagit slut. Hatar när ljuset gör så där. Det är som att man blir någon helt annan i mörker. Jag går upp om natten när barn vill ha vatten och syr och spar pengar och bäddar upp sängar. Det känns bara som att det är någonting som fattas. Alltså, jag har gått här i veckor nu och jag har rotat bland grejer. Jag har öppnat lådor, garderober, trevat på hyllor högst upp i skåpen. Och plötsligt tänker jag, det är ju mitt liv jag letar efter. Vad har det tagit vägen? Härmed lovar jag och svär att inte tillbringa resten av mitt liv på ett värdigt sätt.